Jeanette, såg du mig i DN i måndags? Ja, roligt att se er uttala er offentligt om politik, herr Wallenberg. Ja, jag provade en ny grej. Verka och synas. Hur som haver, boka in mina 3 möten. Det är dags att styra upp saker och ting. Självfallet, herr Wallenberg. Tack, Jeanette. Då var tiden kommen för er talman att bjuda er farväl. Mitt kontrakt har ej förnyats av ett hemligstämplat skäl. Har jag skämtat allt för yvigt? Har jag trampat maktens tår? Det får ni aldrig veta, era enfaldiga får. Again, it's just like the way we started this show. Trump is literally crazy on stage, and I say it not in a good way. Not well, not fit, not mentally capable of holding together a sentence when his prompter goes down. And yet Biden is constantly covered for being old, but yet travels onto the world stage doing speeches, dinners, important ceremonies, recognizing people who suffered and survived D-Day, right. Spending time with them, connecting with them. You see it all on video, except if you go to these places or you talk to those Republicans, you see the one time where he couldn't find his chair. Well, but even or that was doctored. a lie. It's disinformation. It's doctored. This is where we are right now. It's lies versus the truth. It really is. And let Republicans keep lying about Joe Biden. It's only going to help him in the end. It's only going to lower expectations so much that he's going to come out and do what he does at every State of the Union address. He's going to outperform because of all the lies that are told about him. She knows so long as she was denied, our freedom can never be secured. Vem ska man tro på? Ja, det är den stora frågan. Vad ska man tro på? Ja, det kan man fråga sig också. Jag vet inte om jag tror på de där nyhetsankarna i varje fall. Nej. Nej, jag tycker nog att han verkar ganska förvirrad, den gode Biden, ja. Ja, taktkänslan är väl så där. Ja. Nej, det är intressant. Ja, mycket intressant det. Och vad heter hon? Giorgia Meloni blev lite bekymrad här tydligen också. Han var på G7-möte här också. Men han gjorde väl succé som vanligt? Ja, absolut. Han gjorde som han var gjorde på D-dagen. Han vände ryggen åt allihop och tittade åt fel håll. De skulle titta på någon fallskärmshoppare och han vände sig åt andra hållet. Ja, han ända famla efter någon tyckte jag. Ja. Vilken en. Men du, han har en hejaklack. Ja, det är bra tycker jag. Ja. Biden, yeah, yeah. Joe Biden, yeah, yeah. Joe Biden, Biden's back, all right. Så utomordentligt fånigt. Ja, utomordentligt fånigt kan man lugnt säga.
Nästan lika fånigt som att George Clooney ska börja och dra in pengar åt Joe Biden. Jag tänkte så här när jag såg det här, är det så att han tänker ställa upp som Demokraternas nya presidentkandidat? För det är ju, nu säger de ju rakt ut att Joe Biden är inte med så länge till. Han har inte varit med på länge om du frågar mig. Nej, det är en annan femma. Eller blir det som den här YouTubern som jag lyssnade på, han som har kanalen Inspired. Han är helt övertygad om att det kommer att bli Stacey Abrams. Jaha. Som hoppar in istället för Joe Biden. Ja, men hon verkar vara en klämmig kvinna. Ja, mycket klämmig. Anledningen jag tror det var att det var ju Bilderberg-möte nu i veckan. Ja. Och hon var där och hon har liksom ingen sån position som... Nej, det är ju där Wallenberg bestämmer vem som ska bli vald. Det är där de bestämmer alltså. Det är de som kommer därifrån. Så vi får väl se. Hon tycker att det är jätteviktigt med abort i varje fall. Jaha. Ja, för att folk har inte råd att köpa mat. Men gud, vilken bra vinkling. Ja. Det fy fan. Jag tänkte säga att du skojar, men det gör du ju inte. State of California, it's saying that if you're a gay man and you're in a gay marriage, then the state of California is going to pay for you to rent the body of a woman because you deserve children. That's the insanity to where we've gotten now. If you're a gay man, you're owed a child, a motherless child. This is child trafficking. What is going on in the world of big fertility right now is the buying and selling, and not just buying and selling of people, the buying and selling, designing and discarding of people. We have returned to the situation that we fought a civil war to end, but this time we're bringing it back in the name of progress and tolerance. Det är inte lite äckligt. Nej, mycket äckligt. Ja, fy fan. Men nu blir det bra, för nu ska X gå ihop med Samsung. Ja. Jag skapar en ny telefon. Ja. Ja, den kanske blir bra. Vad vet jag? Han har gjort en marjasin här, den här killen som har lagt ut det här. Så han har klippt och klistrat lite grann. Så det här är bara en gissning vad det kan bli för någonting. Ja, den som lever får se. Ja, det ser vi. Till exempel, Fetterman ska få nya kläder. Ja, men vad fin. För det gick endast i shorts hela tiden. Ja, han slips och hoodie, det är mycket bättre. Ja, Florida har de hittat tunnlar under någon stad. Konstigt. Ja, det är konstigt. Mycket tunnlar. Ja, det är det. Och inte nog med det, de hittar en båt också. Nämen. Ja. Det konstigaste med allt utav det här, ska de skjuta med pistolen eller vad? Men det konstigaste är att av torktumlare, tvättmaskiner och termosar så kan man bygga ubåtar som ingen hittar. Du får inte glömma fartkameran. Nej, just det. Det är det som är periskopet som kommer upp. Ja, så är det såklart. Ja. Och sen har vi en sån här klimatgalningen El Gore där. De säger att det blir något net zero på riktigt. Ja, då kommer temperaturen att sluta gå upp nästan något, säger han. Jag kan säga att blir det net zero på riktigt, det är väldigt lätt att säga, för det kommer aldrig att hända. Och dessutom kommer det inte finnas någonting kvar. Nej, ingen kommer ju att leva här då i så fall. Så att det är ju bra. Biden, the first child of a sitting president to face criminal trial for the first time in American history. The child of a sitting president is facing a criminal trial. And never before has the child of a sitting president. The first, of course, to ever involve the child of a sitting president. He becomes the first child. The first child. The child of a sitting president. The child of a sitting president. Biden is the first child of a sitting president. Child of a sitting president. The sitting president's child. The first child of a sitting president. The child of a sitting president. Of a sitting president's child. There's obviously a huge personal toll on a president when your child goes on trial. Ja, det stackars lilla barnet. Observera, ni märkte väl att han är ett barn? Ja, så det är lite synd om honom. Ja, han var ju dömd för då vapenbrott. Ja, fy så hemskt. Ja. Sådana groteska brott är det väl ingen som gör nästan. Nej. Jag kan ju säga att det fanns ju lite annat som man kunde ha dömt honom för också då. Ja, men det var väl inte så intressant. Nej, vad säger Marco Polo, han som gjorde den rapporten där, 140 business crimes alltså, ja. Affärsbrott. Ja, och 191 sexbrott och 128 drogbrott. Men det här är i alla fall lite bra att det kommer fram att den där bärbara datorn är äkta. Så det behöver inte vara någon diskussion om det längre. Så FBI har ju fått backa. Ja, alla de var 51 som skrev på att det var minsann intäkt. Rasha. Ja, du. Ja. Och det håller ju Trump, tycker jag också, så att det är bara en distraktion för att de inte ska kunna åtala
Biden crime family för alla pengatvättsbrott och grejer. Oj, nu kommer fönstret. Det gick bra. Det kanske var ett tecken från ovan. Ja, kanske det. Ja. Den där Hunter Biden är ju en äcklig människa. Ja, det kan man lugnt säga. Och som sagt, man vet ju inte vad som är sant och vad som inte är sant. Nej, och det får vi komma ihåg hela tiden. Ja. För de som säger att den här filmen han släpar runt på kvinnan här, att den inte är sann, det är många som säger det. Och det säger att jo, den är sann. Ja, vem vet. Ja. Where do you live now? Well, it's funny you asked that question, because this week, where I have been living in Baltimore, is being foreclosed on. My house is being sold at auction. Really? So I have to go back to Baltimore and put all my things in storage. Really? So why is it being foreclosed? Because I can't pay the bills that I owe. Ja, det är sorgligt, vet du. Har inte råd att betala räkningarna. Nej, jag förstår inte vad de gör med sina pengar. Ja, man kan väl ana. Kanske åker med Lolita, vad heter den? Ja, Lolita Express. Ja. Express. Ja, han erkänner ju att han har åkt med det. Ja. Men han förstår, han var bara med för att han var med Clinton Foundation. För hon skulle iväg och göra goda gärningar. Och han har minsann inte gjort någonting fel. Vad skönt att han kan säga så då i alla fall. Ja. För han har inte blivit åtalad för något, va? Everybody but me has an APAC person. What's that mean, an APAC person? It's like your babysitter, your APAC babysitter, who is always talking to you for APAC. They're probably a constituent in your district, but they are firmly embedded in APAC. And every member has something like this? That's how it works on the Republican side. And when they come to DC, you go have lunch with them. And they've got your cell number, and you have conversations with them. That's absolutely crazy. I've had 4 members of Congress say, I'll talk to my APAC person. And it's literally what we call them, my APAC guy. I'll talk to my APAC guy and see if I can get him to dial those ads back. Why have I never heard this before? Why would they want to tell their constituents that they've basically got a buddy system with somebody who's representing a foreign country? It doesn't benefit the congressman for people to know that, so they're not going to tell you that. Det är bra att de där inga senatorerna och allihopa att de får veta vad de ska säga. Ja, men man blir lite tyst, får jag väl lov att säga. Tackars Thomas Messi som inte hade någon. Han har blivit han har fått så mycket skit för att han inte ställer upp på det där. Det finns en ärlig de andra ord. Ja. Är man ett unikum så är man. Ja. True or false? Ja, det är det som är den stora frågan nu för tiden. Ja, men man vet ju inte. Nej, man vet aldrig någonting. Men det här var sant. 2007 var det sant. Och det var sant 2009. Och så var det sant 2011. Frågan är väl om det är sant längre eller om hon är på Gitmo redan. Det är en bra fråga. Det är en bra fråga. Vad har vi här då? Ja, det var inte sant. Nej. Att Nancy Pelosi hade hand om säkerheten på 6 januari. Att det var hon som skulle ha hand om det här med att kalla in styrkorna som skulle... Det var inte sant. Det var en konspiration. Jaha. Ja, ända till nu. För nu är det plötsligt sant. Men... Ja. Nu säger hon det. Hon tar ansvar för att hon skulle ha kallat in nationalgardet till Kapitolium 6 januari. Ja, det får hon nog faktiskt lov att göra. Och är det något som blev sant tydligen. Ryan Garcia, den boxaren som gick ut och pratade om Bohemian Grove. Han sa här tidigare att han trodde att någonting illa skulle hända honom. Och det gjorde det. För nu har han blivit arresterad. Får man inte för vad, för det vet jag inte. Och här har vi verkligen en fråga om sant eller falskt. Alex Jones, han ska nu betala 1 biljon, alltså $1 miljard till familjerna Sandy Hooks-skjutningarna. För att han har råkat sagt att han inte riktigt trodde på det där. Ja, då är väl du och jag snart skyldiga pengar också då? Ja, förmodligen. Men vi kan titta lite här först på en pappa till en av offren. Och när man ser det här så undrar man verkligen, är det sant eller inte? Looks like the family is there and they're getting ready to come to the microphone, so we'll listen in. Okay.
So my name's Robbie Parker. To the justice system. So the regime has come for Alex Jones. They always start with Alex Jones when it comes to these things. You don't have to be an Alex Jones fan to understand that he is most definitely being made an example of. The law-industrial complex, in collusion with the media, can work in harmony to completely obliterate somebody financially. That's $1 billion for expressing an opinion, which under the prevailing Supreme Court case law is absolutely protected. The question is, do they really care about what Alex Jones said, or do they want to destroy Alex Jones? Do you now believe that the First Amendment is absolute, or do you believe that the First Amendment has limitations? I believe that the First Amendment is absolute and that you can't be priorly constrained. Obviously, if you get found guilty by a real jury in a real trial for defamation or libel, then it doesn't have absolutes. It does have limits, but I wasn't given a free trial. The First Amendment is unique in the world. Most countries don't have that. I think the United States is the only country that has this, right? This enshrined freedom of speech in our highest law. That's what they want to take away. This is our rights being taken. This is a Hollywood production. I'm not saying Sandy Hook didn't happen. I'm saying the production of what I supposedly did and how big it became and this huge event. I'm not the Sandy Hook guy. I'm the guy that wrote the #1 best-selling book in the world, The Great Reset and the War for the World. That's why the globalists hate me, is because I'm exposing their corporate worldwide tyranny. Och så är det ljudtest hela dagen. Då gick det igång minsann. Ja. Ja, vad säger man? Ja, jag hoppas, jag ber till, jag har ingen gud, men till något högre makt i alla fall, att den här stackars Alex bara är med i skådespeleriet, så att det inte är på riktigt det heller. Att det är ett sätt att bara visa, göra optik. Och är det något annat så är det för jävligt. Och vi är nog skyldiga mycket, du och jag då. Ja, det tror jag också. Sen kan man tjäna pengar, $500 om man ställer upp och spelar offer på Human Domain Solutions dagar 10-13 juni utanför en station i Texas. Ja. Ska vi anmäla oss? Det är för sent. Det är för sent och det är en bra bit att åka. Ja, det är ju det förstås. Vi kan väl immigrera annars? Ja, fast vi är ju redan tjejer. Ja, det blir problem. Ja, men det låter inte klokt. Det låter inte klokt. Men hon stod och sa så. Att om man kommer som immigrant, hon är från Venezuela, den där handetet. Om man kommer till USA så betalar USAs regering för, om man vill byta lite kroppsdelar. Ja. Ja, jag säger ingen vet. Vad handlar det här om? Vad är målet? Är det att få in så mycket konstigt som det bara går, så att det ska bli sån splittring som det bara går? Ja. Vart är böter nu? Ja. Vi går till Dr. Phil. Great interview. Saw a side of him I hadn't seen before. My name is Keith. I know your name's Keith. We've got a quick meeting this way. Yes, sir. I know it. I'm that bad penny. I keep showing up, Good. So Just keep showing up. I still have a problem with voting for somebody for president that is a convicted felon. And I don't know how to overcome that. That is what? That is a convicted felon. Yeah. That's trouble for me. I don't think that somebody in that capacity should be allowed to run for president, but the rules are the rules. Well, that's right. And in fact, that goes to our first question on the poll. Let's look at that. The first question was asked, I would vote for a convicted felon for president of the United States. 91% say yes. And then Keith and a few stragglers say no. So 91% of the people say yes. And I don't know if that's because they think that's kind of a bogus conviction or if they think it's a white-collar conviction or something. That's something we need to drill down more on. But 91% of the people say they would. Ja, Keith, han var ju i ett litet sällskap. Ja. Alltså det är ju, alltså de har ju världens apparat för att få ut budskap. Ja, åt alla håll och kanter. Åt alla håll och kanter. Ja. Och det var det EU-val då förstås. Ja, just det. Ja, och det blev ju jättemycket åt det högerhållet. Såna högerextremister som var ute och tog makten på många ställen i Europa. Utom i Sverige. Danmark var väl också inte så extrema då förstås. Fast det är ju lite lustigt. Martin har ju ringt runt. Och det finns ju ingen valresultat först torsdag, fredag. Jaha. Men en kvart efter att vallokalen stängde så var Miljöpartiet invalda och skickade representanter. Alla visste precis
Inte Martin. Ja, extremisterna är på frammarsch. Have means and possibilities in the European Union to make sure that what is agreed at the European level is implemented. For example, the infringement procedures. And these are biting. Or we have the conditionality mechanism if, for example, a member state does not abide to the rule of law. You might recall that we had to be very tough on Poland and held back 135 billion euros because the former government did systematically destroy the rule of law in Poland. With the view on Hungary, we have the same situation, that there are steps that Hungary has to do to reinstall the rule of law. If not, the money stays frozen. So we have the mean, and these are biting means that we can apply. But of course, we want the countries to come back to a better path. So if there is a change to the positive side, then we can release the money. But the European Union has the means to make sure that the law is implemented. Ja, hon säger i princip att gör ni inte som jag säger så ska ni få fan för det. I princip det hon säger. Och den stackars Viktor Orbán, Ungern, han verkar ha fått den nu. Han ska få böta först 200 miljoner euro och ytterligare 1 miljon euro per dag för att han inte tar emot migranter. Och sen är han ju lite olydig på andra sätt också, för han vill ju inte skicka vapen till Ukraina också. Vad händer om man inte betalar böterna då? Jag har inte en aning. Vet du vad jag tänkte när jag såg någon står där och pratar och det, alltså polisskolan. Det är lite den känslan. Det känns inte verkligt. Jag hoppas att det inte är verkligt. Men folk måste vakna. Det är inte alla som tycker att hon är bäst i hela världen. Nej, jag tror inte det är många. Det går lite halvtaskigt för henne. Det är lite klagomål på henne på både höger och vänster typ. Ja. Eller var kanske mest höger. Ja, eller uppåt eller neråt. Men inte från Sverige. Nej då. Kristersson ringer runt och lobbar för von der Leyen. Ja, men det är väl jättefint. Ja. Tro vad han har gjort som tvingas hänga ut så här. Va? Ja, inte nog. Han måste ha gjort något ganska fult. Men det är bra nu vet att han får höjd lön, för det blir ju höga telefonräkningen om man ska hålla på och ringa runt till alla. Ja, tänkte inte på det. Nej, han behöver det. Ja du. När är det rena Stensö-känslan där? Den örnen går inte av för hacker. Nej du. Och det här går inte av för hackerna heller. Nej, gud vad vi lurade i våran ungdom när vi skulle läsa, eller barndom när vi skulle läsa Anne Franks dagbok. Och ja, som hon satt på vinden och skrev. Ja, och så är den bluff alltihopa. Och det är bevisat, så det behöver vi inte ens fundera på om det är sant eller falskt. Det behöver vi inte undra över. Nej. Beställdes av hennes pappa av någon gubbe. Ja, och den här gubben fick inte betalt av pappan, så att det var rättegång 1980 i Tyskland. Och då fick han 1980 $50 000 för att ha skrivit boken. Ja, hennes pappa tjänar väl ganska fina pengar på den där boken, kan man gissa på. Ja, när vi ändå är inne på ämnet kan vi prata om den hemska förintelseförnekaren Ursula Haverbeck som är uppe i rättegång nu igen. Och är 95 år så måste ju vara farlig. Ja, görfarlig är det, om verkligen alltså. Ska dömas för hets för folkgrupp. Hon gjort flera gånger hon blivit dömd. 12 så är det här reportaget gjort. Och då ska det komma en ny dom på henne inom 2 veckor. Ja. Ja, det här är en bra fråga. Varför försöker de tyska myndigheterna tysta en kvinna som ifrågasätter en historisk berättelse om de inte har något att dölja? Bra fråga. Om du tystar någon så bevisar du inte att de är en lögnare. Du bevisar bara för att du är rädd för vad de har att säga. Ja, det här är så ynkligt så det finns inte. Nej. 2015 då så blev hon alltså sedd på tv när hon sa att Holocaust var den största lögnen i historien. Ja. Och det är ju faktiskt hemskt om hon har rätt i det. Ja. Och varför tittar man inte på det då istället? Nej.
Hon har ombetts att ångra sig för att hävda att förintelsen är den största och mest ihärdiga lögnen i historien. Hon hänger i, hon ger sig inte, hon släpper inte alltså. Nej. Och hon var i 20-årsåldern under andra världskriget, insisterar på att Auschwitz var inte mer än ett arbetsläger. 2009 dömdes hon för att betala 2700 euro och 2016 så dömdes hon till 11 månaders fängelse och 2017 så greps något 9 år gammal och dömdes till 6 månader som skulle förlängas till 2 år. Och sen i april 2020 åtalas Ursula en tredje gång för ytterligare 12 års fängelse med 91 års ålder. Och så nu är det dags igen då alltså. Ja, de är inte kloka. I Tyskland är det idag ett brott att öppet diskutera, ifrågasätta eller kritisera de lägren vi läser om i vårt federalt finansierade skolsystem. Bra uttryck där. Många tyskar har utsatts för förföljelse och fängelse för att de har talat ut om händelser under andra världskriget och Tyskland. Ja, så här sa hon. En slav som inte inser att han är i bojor kommer aldrig att försöka befria sig själv. Nej, och det är väl där vi står och stampar just nu. Allihop. Kolla, vi besöker vid Auschwitz, får vi se hur det är där då. Ladies and gentlemen, my name is 1984 and I'll be your tour guide today here at Auschwitz. Please refrain from taking any pictures or video and keep together with the group. You are now entering the staging area. This would have been where the prisoners were told to undress prior to showering. The Nazis wanted to make sure that everyone was clean and showered prior to gassing them to death. Moving forward, we are now at the entrance of the gas chamber. Please take note of the wooden door in front of you. You will find that this is the only gas chamber in existence to ever use a wooden door. As we enter the chamber, direct your eyes to the left wall. If you look carefully, you will see actual scratch marks in the concrete where the prisoners tried to claw their way to freedom through the wall. Even though fingernails cannot possibly scratch concrete according to the Mohs scale of hardness, this obviously does not apply to Jewish fingernails. Above your head you will see numerous hatches that were constructed after the liberation of the camp. Zyklon B, a popular pesticide of the day that was used primarily to combat lice, was the gassing agent dropped into the chamber from above. As we make our way through the door to the left, we now enter the crematorium used to dispose of the bodies. What would take all other crematoriums 46 years to dispose of 6 million bodies, the Nazis managed to do it in 6. That being said, both the crematorium and gas chambers were destroyed in 1944, and nothing you've seen today on this tour was actually constructed by Nazis. However, we promise it's historically accurate. That concludes our tour for today. We thank you for joining us here at Auschwitz, and don't forget to hit the gift shop and amusement park before you leave and enter promo code GASMEUP for 20% off all purchases. Friendly reminder, if you purchase the VIP all-inclusive package, you will have the unique opportunity to actually lay inside the ovens and have your photo taken. That portion will begin momentarily. Japp, där har vi den beryktade dörren. Jag har faktiskt gått igenom den där. Åh, fy fan. Ja. Jag var där på en guidad tur, fast det var inte samma person som guidade som han kanske guidade. inte. Han kanske, därför den är ganska osmaklig på slutet. Eller ja, den är väl inte smaklig någonstans, men där blir den ju riktigt äcklig. Nu åker vi till Treblinka istället. This man claims to be a survivor of the Treblinka extermination camp, and he made the drawings in this film clip. You will see from the drawings that the Nazis had allegedly built a huge killing factory. Treblinka is 60 kilometers northeast of Warsaw, and it is alleged that in 1942, 870,000 Jews from the ghettos in Lublin and Warsaw were brought by train to the camp. And then these people were herded into massive diesel gas chambers. Despite the fact it is almost impossible to kill people with diesel gas, it is alleged the people died within minutes. Afterwards, other prisoners were forced to bury the bodies in huge mass graves. To take so many bodies, these graves must have been many hundreds of square meters in size. As there were never any bodies found after the war, the story says the Nazis forced other prisoners to dig all these people up again and then burn them to ash on huge wooden pyres. In October 1999,
a small group of Australian researchers travelled to the area in Poland where the Treblinka camp was supposedly situated, and they were looking for signs or proof of the mass graves. The graves should have been easy to find, as the whole camp is only 300 metres long by 200 metres wide. And even if they were stacked 6 deep, 870,000 bodies would take up more than the whole camp area. The team took ground penetration radar systems with them, machines that can pick up earth disturbances and objects as small as a knife down to 30 metres underground. The results can be seen immediately as they are projected as pictures onto a computer monitor. The team spent 3 weeks scanning the whole camp area, and the scans were saved onto a laptop computer. As well as scanning, the team took measurements to determine the age of the trees, and they also took earth core samples down to 6 metres, looking for signs of human and wooden ash. They also scanned and took control samples of the grounds outside of the camp area. After 3 weeks' work, the team had found nothing. No graves, no ash, no remains of buildings or fences. So they returned to Australia. The scans that had been stored on the computer hard drives were then transferred to CD-ROMs, and these were sent to experts worldwide for their opinions. The results obtained by the Australian researchers show with 100% certainty that a Nazi extermination camp never existed in the area called Treblinka. Ja, nu får jag lov att säga att man kan verkligen undra. Ja, det gör vi hela tiden. Och vi vet inte vad som är sant eller falskt. Nej, hur ska vi kunna veta? Vi är ju bara 23. Vi får ju knappt inte ifrågasätta, men nu det gör hörde du inte vad jag sa. Nej, men det är klart vi måste få undra. Ja. Eller också får jag göra den stackars Ursula i fängelset, 95 bast och du och jag då. Ja. Det är från Jerusalem Post här, från februari nu 24, 7 februari, så skriver de att antisemitism måste bli kriminaliserat innan det är för sent. För vad? Ja, det undrar jag med. För sent för vad? För sent för att folk faktiskt kanske fattar att innan folk börjar ifrågasätta kanske. Ja. Kan vara. Ja, i Sovjetunionen så var det straffbart med döden om man var antisemit. Och det där med antisemit, det vet vi ju inte riktigt vad det är heller. Nej, det vet vi inte heller. Det är mycket att undra över. Ja. Det finns ingenting som den internationella juden fasar för så mycket som sanningen. Eller en hint om att sanningen om honom själv eller hans planer. Vart är rätt översatt? Ja, ungefär i varje fall. Henry Ford. Slutet av 18, början av 19 någon gång då. Ja. Han hade sina tankar han också. Han undrade han också. Ja. Men nu är det snart slut på undrande, så vi var ju tvungna att ta med det här idag då. För 1 juli så blev det förbjudet att undra det i Sverige. Och det tycker jag är väldigt fint att vi har sån demokrati, eller vad är det vi har? Ja, jag vet inte. Demokratur, diktatur. Justitieminister Gunnar Strömmer säger att det är viktigt att brottsoffer kan få status som målsägande och därmed rätt till skadestånd. Och då tänker jag på de som har dött av sprutan. 30 000 fick den där småbarnspappan. Det är väl för fan ingenting att bilda lagar omkring. Nej. Det finns ju ingen rättssäkerhet. Nej. Det kan man undra över varför det inte verkligen finns. Ja, då ska vi se vad BRICS säger då. De säger att nu är det slut med dollarn. Ja, det säger de, BRICS-länderna. De vill inte ha några dollar. Nej, det kommer nog hända saker framöver nu med ekonomi. Och även Ryssland, då säger det att nej, nu blir det ingen mer handel med dollar eller euro. Oopsie daisy. Japp. Och president Xi Jinping säger att det är viktigt att bygga en öppen, inkluderande och diskrimineringsfri zon för den digitala ekonomin. Hade vi inte det? Vi bara undrar. Ja, och Putin han säger att han supportar Turkiet för att vara med i BRICS också. Ja. Är vi förvånade? Nej.
Och så säger det Israel, de säger att det finns inga oskyldiga i Gaza. Civila nu. Nej, civila oskyldiga i Gaza. Nej. Och FN rapporterar att senaste månaden så av 24 500 döda i Gaza så är 52% kvinnor och barn, 40% män och 8% elderly, gamlingar. Nej, de var nog inte oskyldiga någon av dem. Nej, absolut inte. De där barnen, vet du. I Jemen, de har hittat en amerikanskt-israeliskt spionnätverk som har varit där i landet sedan 2015. I 9 år? Ja. De har väl inte bidragit till välfärden, misstänker jag, va? Nej, antagligen inte. Men så är det i Danmark. Det är det värre. Ja, fy fan. Mette Fredriksson slagen på öppen gata. Nej, men... det här är alltså Danmarks statsminister. Okej. Och min första tanke var att det är ju hemskt. Men du vet den här Q-posten. De sa att ingen ska kunna gå på öppen gata. Och jag tänkte, ja, men det kan hon väl ha. Men sen visade det sig att det var väl kanske inte riktigt så hemskt som det stod. Hon hade väl fått sig en knuff av någon som inte var riktigt nykter, men som egentligen var för henne. Okay. Tobias Billström däremot, han tycker det här är helt förfärligt. Det må fördömas så det starkaste. Ja. Och i Frankrike så är det. Macron, han säger det att han kommer inte att avgå även om hans parti inte vinner nyval. Ja, men det är så de gör. Så gjorde ju Zelensky också. Ja. Men kära, varför ska han utlysa nyval om han inte, eller omval, eller vad kallar man nyval, säger man, va? Omval, ja. Om man inte vill avgå. Ja, det är inte en aning. Ingen som förstod det. Ingen som förstod det. Ja, det var en fin bild på honom. Och sen är det en bild även där på baronessan Lionel de Rothschild. Det är det som tycker att de är lika. Ja, man kan undra. Söt hund. Ja. Brinner det i Versailles? Ja, det har gjort det här i veckan. Det är lite sådana byggnader som går nu. Det var den där vackra byggnaden i Köpenhamn för några månader sedan. Ja, det var det. För det där var det Notre Dame. Ja. Ja, det är lite upproriskt i Frankrike. All over, märker det som. Det var någon som klättrade upp och ryckte ner den franska flaggan. Ja, de säger att de är bara ett steg borta ifrån inbördeskrig. Ja. Fransmän är ju lite hetlevrade, så de kanske sätter fart på något. Både Israel och Hamas begick krigsförbrytelser. Enligt FN. Ja, det är bra att det blir ju rättvist. 1-1. Det här tycker jag är fint. Det här måste väl motsvara typ LO-borgen fast i Mexiko eller någonting. Ja, det låter lite så. De ryckte ner den där flaggan. Nej, jag har suttit och skickat ut pennorna. Jag har massor med sådana där flaggor på mina frimärken. Jag har inte vågat använda dem. Jag vet inte, jag får skicka dem till någon oinsatt någonstans. Nej, men de rycker ner LGBT-flaggan. Den enda flaggan de vill ha är den nationella, säger de i Mexiko. Arbetarna. Ja, det är bra. Det tycker jag nog. Jag också. Det låter vettigt. Och Putin och Kina, de har gått tillsammans och utforska månen. Jaha. Ja, en månstation ska de bygga där tillsammans. Vilket språk pratar de då, man tror? Ja, vad säger gubben i månen? Ja, det kan man fråga sig. Ja, tysk politiker flyr till Ryssland. Det ser man. Ja, hon är med i det där Alternativ för Tyskland, det partiet då. Sådana här inga högerextremister. Sådana där som du och jag? Ja, eller något åt det hållet. Typ. Ja, extremist är jag nog. Ja. Fast anti-etablissemangs. Nej, de har hotat tydligen att ta emot. De är rädda att de ska ta hennes barn ifrån henne. Det är för jäkligt. Och det är samma sak, det är samma parti, det är Alternativ för Tyskland. De vill inte vara med och lyssna på Zelensky när han pratar. För du förstår att de här hemska högerextremisterna, de vill inte ha krig. Va? Hur kan det vara så? Jo. Det vill väl alla? Jo, de tycker att de ska vara fredsförhandlingar. Nej, men istället för att skicka vapen. Så de är så extrema. Så det är klart att...
Ja, det är konstigt folk alltså. Ja, det är konstigt folk. Ja. Det här är konstigt. Men jag tror att det är väl så då att de vill att Svensson ska börja och titta med pedofilögonen. Jag vet inte. Han är för närgången mot sin dotter, trodde de var ett par. Nu har jag ju inte följt med länken in och läst. För det kan ju betyda att hon hade skor på sig som var röda eller blå eller gröna eller något. Man vet inte. Men jag tror att man vill få optiken och lite grann vinklas mot pedofili. Ja, det var bara en sån. Ja, inte en aning. Vi har ju en till här. Ja, där har vi en i varje fall. Han skulle få betala 500 000 pund till en kvinna som han abused. Vad betyder, hur översätter man det egentligen? Ja, då tappar jag det ordet. Men han har börjat sig illa åt. Ja, är det glitter det handlar om förresten? Ja, det kan man ju säga. Ja, då. Vi har ju fler godingar i England. Ja, du. Vad håller de på med? Hans fina tavla som han nyss har fått där. Ja. Han fick ett nytt ansikte på den. Ja, och det var inte smickrande. Nej. Ja, det var... Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag vet inte heller. De står och filmar och den där borde väl vara skyddad och sådär, så att jag vet inte. Sant eller falskt? Ja, vem vet? Vem vet? Det här då? Det här är också sant eller falskt? Ja, det kan man fråga sig. Dietguren Michael Mosley försvunnen på grekisk ö. Men de hittade han med paraply. Ja. Dött ihjäl i solen. Ja. Alltså det här och är ingen kände lukta av en. Han luktade inte illa ens en gång. Nej. Inte ens hundarna kände lukten av. Och det kan jag ju säga, har man en spårhund så vet man att det där är skitsnack. Det är väldigt märkligt. Ja, han verkar inte vara någon trevlig typ i varje fall. Nej. Och han säger att de som låg på intensiven, de var ovaxade allihopa. Ja, och därför så fick inte folk sina operationer. Minsann. Och jag kan ju bara säga att skulle deras vaccinationssiffror stämma, då var det inga på intensiven som var ovaxade. Nej. Så ja, han verkar vara en skitstövel. Ja, han säger att han Novak, tennisspelaren, han har fel när han säger att naturlig immunitet är bra. Ungefär. Ja, du. Och så skrev han en bok så han tjänar väl en del pengar på. Han skrev faktiskt 2 böcker. Ja, 5-2-dieten var väl han? Ja, men jo, det var det. Men om covid så skrev han faktiskt 2 böcker. Jag har bara bild på en, men han skrev en annan om det också. Så han har väl skott sig en del på det där. Såklart. Och vilken sida det behöver vi inte fundera på. Men det här gör ju att man förstår hur djupt in i den sidan han har gått. Ja. Han konsumerar sitt eget blod. Och han vill ta ungt blod och jabba i sig. Eller så att han ålderssäkrar brainen, hjärnan. Ja, hjärnan, ja. God vad hjälpte det, hörde du? Nej, det gjorde det inte, för han valde ju att gå ut i den där gassande solen på det där berget och dö ihjäl. Ja, hur hon säger. Det finns mycket fördelar med ungt blod, säger han. Äckelpotta. Fler äckelpotter sen har vi här då. Nu har de bestämt att USA har bestämt att Azov-bataljonen, som då anses vara en nazistisk bataljon, de får nu använda pengar från USA till sin vapenförsörjning. Det enda jag funderar på när det gäller det här, var har de fått vapen ifrån tidigare? Men hade de inte sån här Carl Gustav, eller vad heter de? Ja, det kan det nog ha varit. Ja, jag vet inte. Nu är det fritt fram i varje fall. Det är fint med NATO-flaggan och NATO-flaggan på ett och samma ställe. Vad står det här? Det här är så lustigt. Judar från Israel kom för att slåss mot Ryssland tillsammans med judarna i Ukraina. Nazisterna själva rapporterar att den lokala rabbin välsignade dem för mordet på ryssarna. Alltså, va? Det står ju i klartext här. Ja, det är samma sak. Det är jättekonstigt. They're sitting on $10 to $12 trillion of critical minerals in Ukraine. They could be the richest country in all of Europe. I don't want to give that money and those assets to Putin to share with China. If we help Ukraine now, they can become the best business partner we ever dreamed of. That $10 to $12 trillion of critical mineral assets could be used by Ukraine and the West, not given to Putin and China. This is a very big deal how Ukraine ends. Let's help them
them win a war we can't afford to lose. Let's find a solution to this war. But they're sitting on a gold mine to give Putin $10 or $12 trillion of critical minerals that he will share with China is ridiculous. Lindsey Graham. Ja, jag tycker han är rädd för att Ryssland ska få tillgång till Ukrainas naturtillgångar. Ja, det vill man ju inte. Nej, det går ju bara inte för sig alltså. Så kan man ju inte hat. Ja, tror du det var så enkelt? Nej. Incredibly. Mer än $500 miljoner har blivit stulen av höga militärer i Ukrainas styrkor. De skulle använda till att bygga försvarsverk för att stoppa ryssarna. Men de har åkt ner i vissa andra fickor istället. Jag tror att Ursula är på samma bild. Hon skulle väl aldrig sko sig på något. Nej. Och Zelenskis för detta personliga stylist. Hon har blivit dödad. Jag skrattar lite. Det är så töntigt alltihopa. Ja, men vadå stylist? Du, sätt på dig en grön tröja. Hur svårt kan det vara? Nu har du dreglat lite så nu får du ta en ny grön tröja. Ungefär. Nu ska vi gå ut så nu får du ta en ny grön tröja. Ja, det är klart som fan hon fick sparken. Ja du. Zelensky styr inte riktigt Ukraina. Ja, det säger de på Times då tydligen. Ja, men då är det sant. Ja, det är en stabschef som styr där, säger de. Jag tror inte att det är det heller. Jag tror det är något helt andra som styr. Jo, jag har en känsla av att det är nog så. Den här är intressant. Det är den verkligen. En undervattensvulkan vid Tonga. Ja. Ganska nära Australien, mellan Australien och södra delarna av USA. Den kastar ut 40 triljoner vatten i atmosfären. Liter. Lite, vad sa jag? Ja, ingenting, ingen mängd alls. Kilo kunde det ha varit, men det hade ju stämt också för all del. Ja, det är rätt häftigt och det påverkar ju mängder. Ja, och toppen på det här kommer att komma mellan 2025 och 2029, så vi har inte sett det värsta än ens en gång. Så det blir en klimateffekt som är lite varaktig utav det här då? Ja, så allt kanske inte är skapat av ett bad guys eller någonting som vi tror då. Nej, det kanske är vissa naturliga grejer som gör det också. Ja. Och vi rår ju inte på de där promillerna som är en promille av någon promille. Nej. Det spelar ju ingen roll. Det spelar ingen roll, men vi tror ju ofta att det är några som skapar för sin eget höga nöjes skull när det händer saker som att det regnar och sånt här. Men det kanske inte är så. Inte alltid i alla fall. Det finns naturliga förklaringar på att det regnar hela tiden på vissa ställen. Eller att det regnar väldigt mycket när det regnar. Ja. Vi får kolla lite på några ställen där det regnar väldigt mycket här. När det regnar? Ja. Berkatnya kita pegang bermodal, saya dipikirkan di stadion orang orangnya, begitu dia apa yang Señor bendito. Ja, det var Florida, Italien och Mallorca. Vi får hoppas att inte vi får lika jäkligt där. Nej, men här är det bra, så för på torsdagen så varnar de för att på onsdagen skulle kraftiga regn och åskurar förväntas. Gula varningar då över Västergötland och Östergötland. De är inte orange i varje fall. Nej, och de kom dagen efter, så vi överlevde väl allihopa också. Ska jag höra vad den här säger som vi tror är från Skottland? Global boiling, 11 degrees, right, in the middle of June. It's absolutely freezing. And you're telling me that there's catastrophic climate change taking place and we're responsible for it because we emitted the CO2? Well, how come it's freezing? This is the coldest summer I remember. Every morning it's nice and sunny, and then by night time it's freezing.
But yeah, no conspiracy, nothing going on, all perfectly normal. The world's becoming uninhabitable. Sure. Nu har de stängt Akropolis. Tyvärr är klimatkrisen här. I Akropolis? Ja, precis just där är den. Okej. Ja. Eller så var det så att det var varmt väder. Ja, det kan det också ha varit. Man vet inte. Jag var vid Akropolis. Och det var jättevarmt när jag var där. Det var typ... det kan ha varit typ slutet på 70-talet tror jag. Det var jättevarmt. Det var så varmt så jag vill inte gå upp där för jag orkar inte. Nej, det sa min man precis detsamma. Det här är home edition så det är Challe. Kom. Challe, ge dig. VEF har infiltrerat världens äldsta och mest mysteriska heliga område. Ja. De är alltså på Göbekli Tepe. Det ligger typ vid Turkiet någonstans. De har liksom tagit hand om det där, eller hur man ska uttrycka saken. Så man får inte utgräva mer där. Istället har de grävt en massa, eller grävt har de inte gjort, de har skapat en massa asfalterade vägar på hela området. Så det går inte utgrävningar där. Vad är det de vill dölja? Vad är de rädda för att man ska hitta? Ja, förmodligen allt. Ja, det är väl så. Ja. Sen i Kanada. Förstås, Kanada. Även fast de protesterar mot WHO Pandemic Agreement överallt, på många ställen. Ja. De vill ha det i Ottawa. Det är kör den där hårt. jäkla gubben, trudelutten. Ja, Mexiko. Det var ju de fruktansvärda rubriker att var en man som hade dött av fågelinfluensan i Mexiko. Ja, just det. Säger WHO, de gick ut med det här alltså. Men nu kommer Mexikos hälsominister och säger att nej, det här är inte sant. Ja, han kanske testade positivt med PCR-testet, men han hade jättemånga sjukdomar så han hade förmodligen dött ändå. Främst njur- och andningssvikt. Ja. Ja, nej. De gör väl som vanligt. Vi ska inte tro på dem. Nej. Här säger man inte vem ska man tro på, här säger vi de ska man inte tro på. Och sen har vi någon schweizisk kardiologist. Ja, vad säger man? Hjärtläkare. Hjärtexpert. Ja. Han tycker att vi kan stänga ner den här WHO. Ja. Det har han, tycker jag, ganska rätt i. Ja, han ligger bra till där. Dags att skrota byggherrarnas fuskhus. Det handlar om badhus. Och ja, det ligger verkligen någonting i det de pratar om att för 2000 år sedan så byggde romarna badhus och de håller hur länge som helst. Jag var faktiskt i Budapest. Bodde på ett sånt där jättegammalt hotell. Och där fanns det badbassänger. Och ja, jag vet ju inte exakt hur gamla de var, men 100 år minst. Ja, jag kära du, det är ju gamla sten. Hur fräsch som helst. Men nu för tiden så håller ingenting. Nej. Och jag menar, de håller på att bygga badhus här i stan. Ja. Det var ju nytt på 90-talet det badhuset vi har idag. Ja, nu är det bara kaputt. Ja, det är helt värdelöst. Och 1 miljard. Ja. Och då har vi inte sett slutnotan. Nej. Så de behöver lära sig att bygga hus. Ja. Bebisbristen gör att Europa måste välja invandring eller ekonomisk chock. Ett ekonomisk chock för vem? Jag vet inte för politikerna i alla fall. Nej, de klarar sig alltid. Nej, men alltså måste vi liksom ha tillväxt? Eller kan vi kanske ta ett lite lugnt? Jag kan väl bara rita lite nya pengar. Ja, det också. Ja. Ytterligare 3 batterifabriker läggs på is. Storsatsningar på grön omställning mot konkurs när nästan ingen vill köpa elbil. Ja, men så låter det ju inte när man hör. Utan alla ska ju ha en elbil. Punkt slut. Man kan undra. Ja, det kan man göra. Socialsekreterare larmade om slöseri med bidrag. Hon döms. Ja, det fick man inte göra. Hon har upptäckt att det var mycket fuffel och båg i samband med bidragsutbetalningar. Nu är hon dömd till skyddstillsyn för brott mot tystnadsplikten. Ja, gode tid. Det är ungefär som andra världskriget. Ja. Man får inte ifrågasätta. Nej, det får man absolut inte göra. Ja, det här är faktiskt ganska skrämmande, får jag säga. Ja, men vi har väl ett bra rättssystem i Sverige. Men alltså, om du upptäcker att det fuskas, då får du vara tyst. Då får du vara tyst.
Postslut. Mycket postslut. Ja, det är så bedrövligt. Sen har vi en liten Ingrosso då. De hade lite lätt cancerframkallande medel och något som påverkar fertiliteten hos kvinnor i sin sminkpenna. Och det här fick de reda på, jag tror det var någon gång i mars. Men de gick ändå inte ut, april. De gick ändå inte ut och larma sina kunder att hallå, stopp och belägg. Utan de fortsatte sälja och gjorde nya annonser. Det sket väl de i. Det sket väl de fullständigt i. Och sen kan vi åka till Dalhalla. Ja. Rättviks kommun sålde i hemlighet Dalhallas mark till ett privat bolag för ett lågt pris. Det här trots att kalkbrottet kan vara värt miljoner. Olle Lundin är professor i förvaltningsrätt vid Uppsala universitet. Det här är ju en praktskandal som sannolikt gränsar till det kriminella. Man har sålt till ett uppenbart underpris och det är ju kommunmedlemmarnas egendom som man avhänder sig. P4 Dalarna kan avslöja att Dalhalla och marken runt om såldes 2019 för 190 000 kronor till det privata bolaget Dalhalla Förvaltning. Affären skedde mellan en chef i kommunen och det privata bolaget och ingen extern värdering gjordes då av kalkbrottet. Men P4 Dalarna har tagit hjälp av Hans Lind, professor i fastighetsekonomi, som har gjort en grov värdering av marken, som alltså inte omfattar scenen och byggnaderna i arenan. Då ska det hamna någonstans 1,5-2 miljoner som jag skulle säga är minsta rimliga pris om vi ser det här rent affärsmässigt. Trots Dalhallas betydelse för Rättvik fick politiker inte veta något om affären. Och en chef i kommunen får enligt kommunallagen inte sälja sån här viktig mark utan ett beslut i fullmäktige, säger Olle Lundin. Dessutom kan det vara brottsligt. Det skulle kunna vara trolöshet mot huvudman. Man har skadat sin arbetsgivare, kommunen, ekonomiskt. Det är någonting för polis och åklagare och i slutändan en tingsrätt att bedöma. Efter den här affären har chefen som genomförde försäljningen slutat i Rättvik. Han säger till P4 Dalarna att han håller med om att det kan vara brottsligt och att frågan borde lyfts politiskt. Sen har vi en Dick. Han kan bli snuvad på EU-platsen. Ja. De har räknat personkryssen och det börjar se oroväckande dåligt ut för honom. Och han som är så duktig, jag känner det är ju en tragedi att ta hem honom. Jo. And media and change side to the political deciding side. And it's very great to be here and do my best for what we can do. And opinion polling and media and change side to the political deciding side. And it's very great to be here and do my best for what. Vänsterpartiet kräver att generaldirektören för Myndigheten för psykologiskt försvar ska avgå. De har ingen förtroende för honom i och med turen efter granskning av SDs så kallade trollfabrik. Nu förstår inte jag någonting om jag ska vara ärlig. Ja, varsågod. Det är gratis. Var det inte så att Kalla fakta hade vinklat deras uttalande för att få till ett så som Kalla fakta ville ha? Inga kommentarer. Nej, jag fattar inte det här. Nej, jag förstår inte. Men jag tror på riktigt att de vill bara skaka om i hjärnan på alla. Ja, i min hjärna har de verkligen skakat om, det får jag lov att säga. Ja. Sen har vi ovanligt långa GPS-störningar i Sydsverige. Är det Putin? Det är klart det är Putin. Vem skulle det annars vara? Nej, det vet jag inte. Nej. Och sen har vi ju korken. Ja, den är viktig. Den är korkad. Den är riktigt korkad. Sen har vi någon som har hoppat av Säpo och gjort någon AI-programvara som ska rädda 1000 liv per dag. Ja, men det låter ju trevligt. Det är så många som dör per dag. Jag tänkte ju säga detsamma. Jag förstår inte riktigt vad de har haft för tankar. Nej. Men om en läkare inte kan avgöra att en superdement person inte kan köra bil, hur ska AI kunna avgöra vem som kan och inte kan? Ja, men de är ju smart. Den är ju smart. Tänkte inte på det. Jaha, då hittar man amfetamin igen. I en dieseltank. Nämen. I Helsingborg förstås. Och sen så har de hittat en himla massa knark i Sten också.
Jag vet inte vad det är. Nej. Men... Hittat är det. Hittat är det. Jag tycker det är en drastisk sätt att smuggla, får jag lov att säga. Vem är det som köper in sten? Gelleråsen? Ja. Ja. Det är fler som smugglar. Riksbanken markar uppgift om misstänkt smuggling av kontanter. I sten? Ja, men det är helt otroligt. Alltså, i Norge har myndigheterna satsat på att slå mot den misstänkta smugglingen. För den har legat på en likadan nivå som i Sverige. Och även Danmark har varit en annan väg. Och satsningarna har haft effekt. Ska vi lyssna lite? Själva motorn i den här kriminella världen och att gå mot pengarna är därför att gå mot själva livsnerven. Eftersom svenska sedlar inte kan användas för betalning utomlands köps de tillbaka till Sverige från växlingskontor i städer som Istanbul och Dubai. Den totala summan av sedlar som köps tillbaka varje år är en mycket tydlig indikator på hur mycket svenska kronor som smugglas. Hur mycket är det varje år? Det kan inte jag uttala mig om. Det är Riksbanken som kanske har den uppgiften åt dig. En oerhört intressant fråga, men vi har inte det uppdraget att följa hur kontanterna sen rör sig i samhället. Så ni vet inte? Riksbanken vet inte det, nej. Men Uppdrag granskning kan nu avslöja att Riksbanken känt till uppgiften om hur mycket svenska sedlar som köps tillbaka till Sverige i snart ett år. Enligt uppgift i Uppdrag granskning handlar det om runt 10 miljarder kronor årligen, pengar som till stor del misstänks komma från kriminalitet. Konfronterad med uppgiften bekräftar Mattias Rokstedt att han och Riksbanken blivit informerade av bland annat företaget Loomis. Men Mattias Rokstedt vill inte svara på varför han tidigare hävdat att Riksbanken inte hade siffrorna. Svensk rubrik. Dagens.se. Tidigare Trump-medarbetare. Jag ser rätt för fall. Och hur tänker man då? Ja, man tänker ju direkt att han vet ju något om Trump. Ja. Och så går man inuti sidan. Den 81-åriga presidenten har ofta kritiserats för att vara för stel över regler för vad 81. Trump är väl inte 81. Stel, långsam, lätt, senil och helt enkelt för gammal för att kandidera igen. Båda politiska motståndare och allierade har ifrågasatt Bidens mentala lämplighet för ytterligare en mandatperiod. Varför har man den rubriken, undrar jag bara. Ja, man vill väl se hur mycket man kan lura svensken. Ja. Så hamnar vi på SD. Jag tycker det var lite intressant. Både Jimmy Åkesson och hans Charlie Weimer och Richard Jomshof. De har israeliska flaggan i sina bilder. De går alltså all in för Israel. Och jag trodde, ja, det undrar jag med, för jag trodde SD, de var ju såna här, de vill inte ha så mycket invandring. Nej. Och då undrar jag, har ni inte läst på någonting överhuvudtaget? Vilka är det som vill att Sverige ska invandras så mycket som möjligt, eller ska ha så mycket invandring som möjligt? Har ni ingen koll på historien överhuvudtaget? Jag tycker att ni ska läsa på lite. Och läsa på lite grann, ja. Istället för att åka till Israel och försöka fjäska in er. Jag kan säga att de var där 2023 och Charlie Weimer och Richard Jomshof var där 2023. Ja, det gick inte så bra. De var inte så väl mottagna. Så det bruna partiet var bruntungade, menar du? Ja, ungefär. Okej. Ja, men det här är så motsägelsefullt så det är inte sant. Ja, tänk efter. Tänk och lär. Läs lite historia. Ja, men du hörde ju, engelskan där var svår. Ja. Det blir skärpta regler för brunnsavgift eller brunnsgifter. Ja. Det blir jättebra. De pratar om att det var 1 miljon egna brunnar i Sverige. Jag har en. Du har en? Jag har en. Och barnen skulle bli efterblivna och de skulle bli hjärnskadade och det var jag det ena med känner mig lite eljest, det får jag lov att säga. Det här är så jävla... Jag tror inte ett dugg på det där. Inte ett smack. Nej. De skiter väl fullständigt i. Nej, de vill att vi ska ha så mycket gifter i oss som möjligt. De vill att så många som möjligt ska ansluta sig till kommunalt vatten. Ja, man ska inte ha eget vatten. Man ska inte vara självförsörjande på något sätt. Du ska inte vara självtänkande. Nej.
Nej, det är inte det. Översatt det där till svensk text och AI. Ja. Bolin KU-anmäls. Sossarna KU-anmäler Carl-Oskar Bodin. Ja, han luktar för illa. Ja. Han använder sina myndigheter för att sätta åt enskilda mediehus, vilket de tycker att det måste undersökas vidare. Precis som att han skulle utnyttja svensk media då för att få fram sina åsikter på ett rätt sätt. Eller? Nej, så kan det väl aldrig vara. Nej. Vi går till vidare. Ja. Arbetslösa får specialuppdrag i krig. Kanonmat. Ja, det kan det också vara. Men nu förstår du, så säger att det kan behövas folk som går med spett och gräver för hand. Kan man gräva med spett? Nej, de gräver med handen och går med spettet. Alltså, det är bara så töntigt. Ja, men man upphör aldrig att förundras. Skaffade dotter via surrogat. Vad är det här? Begick sexbrott mot 45 barn. Han var på väg att hämta sitt nyfödda barn när han greps. Ja, jag vet inte. Jag hade tänkt att gå in och titta lite noggrannare på det här, men jag glömde eller jag kanske inte ville. Det Spara kanske... själ och hjärta. Det räcker med rubriken. Kanske inte ville. Nej. Nej, det är nog mycket sånt här som kommer upp till ytan nu. Säger som Kosse Peppe säger högst upp, du tysta, du glädjerika sköna. Nej. Ja, vi får skriva om nationalsången. Vi undrar. Den var bra. Ja. Sveriges mästerkock VIP behöver ändra konceptet. Så vitt jag vet så ska det väl läggas ner. Ja, det tycker jag. Nej, men jag tror det ska det. Ja, då så. Och jag sa när det började, för vi tittar på sånt här ibland, för det här är väl det minst äckliga man kan titta på svensk tv. Okej, ändrar det Lill-Babs barnbarn eller också är det han som en hon som en det som vinner. Och sen bestämde jag oss för att han som hon som det. Och det vart det. Ja. Tänk vad vi kunde förutse. Ja, tänk. Så enkelt det kan vara. Dagens undran. Dagens undran till universum. Vad har universum att säga om... Oj! Okej. Månen. Ja. Jag tror att jag har allting upp och ner här. Då får du vända rättet när det är dags. Nej, det hade jag inte. Ja, det blir bra. Om du går in i bild och bläddrar. Säga, blandar. Bläddra på. Universum. Vad har universum att säga om denna Ursula Habenbeck, den där hemska förintelseförnekerskan? Jag menar inte att hon är hemsk. Nej, vi är lite sarkastiska. Ja, vi är lite sarkastiska där. Nej, men det finns ju massor med infallsvinklar på varför de gör och säger det hon gör och säger. Ja. Därför undrar vi, vad har universum att säga om henne och hela situationen egentligen? Vi är ute för det var så fint väder, så bordet är lite vingligt så jag står och försöker att motverka, men jag är fan lite chanslös alltså. Ja, det är lite vingligt. Nu släpper jag taget så. Kommer vi med S i stav. Aha. Oj. Oj, hur kunde det komma därefter? S i mynt. 2 bägare. Vidare i svärd. Peta upp allt lite till. Är du nöjd snart? Ja, jag är nöjd. Kejsarinnan. Vad är det där? Kortleken kan du lägga under ametysterna om du vill. Och 9 mynt. Och dåren. Är jag med? Ja. Men det här är lite intressant. Ja, jag får ju direkt en känsla av att hon vet precis vad hon gör. Ja. Det tror jag också. Ja. Och det är liksom det, ja. Hon Jag vet tror vad hon gör. att hon har haft en samarbetspartner. Ja. Det är politik. Ja, och det är det också. För att vi ska kunna gå igenom en ny
Precis. Ny port, nya insikter, nya grejer helt enkelt. Ja, Det ska jag lämna det säga. gamla. Ja. Gå ifrån dumheterna Ja. och börja värdera det som är viktigt. Ja, och vi har en riddare i svärd där. Svärd är ju ord och tankar. Och han är ju påstridig och ihärdig. Och det får man ju lov att säga att... Och det är sanningen. Ja, sanningen. Och hon är ihärdig och verkligen, hon släpper inte det hon har sagt. Hon har stått på sig hela tiden. Och hon kommer inte att ge sig. Hon Och inte hon ge gör sig. det här för vårat bästa. The Empress är ju liksom... Ja, absolut. Och, för djur och natur och människa är ett djur. Ja. Och det, absolut så. Och 9 i mynt, det är självständighet. Oh yes, Det är den tanten måste ha. Den tanten är självständig. Ja. Hon skiter totalt i vad andra säger. Och det gör att vi kommer ut på en ny resa. Allihopa hamnar i en ny resa. Nya upplevelser. Och då kommer vi att ha kunskapen. Vi i har den lilla påsen där. tillgång till allting i den lilla påsen. Ja. Men hon är ju... Det här är ju ett eldtecken. Ja. Och det där är ett jordtecken. Hon skapar keramik. Alltså är du med? Ja. Hon skapar. Det gör hon. Hon skapar en ny framtid. Ja, det gör hon. Och med Hon keramik står menar att hon bränner hon fast har ju den. liksom ord och materiella och hon står för allt det där. Vad glad jag blir. Bara på de här korten som jag ser så säger jag, ja, hon talar sanning. Hon talar sanning. Hon står där hon liksom med fötterna i myllan. Vill du ha ett par kort till? Vi tar alltid ett par kort till. 5 bägare. Ja, vi måste se någonting annat. Och det är 8 i bägare det också. Så det är lite samma sak de där två korten. det. Vi ska inte hålla på och stirra på det här. Utan Nej. vi ska se det andra som är dolt för oss. Ja, precis. Sätta värde på det som faktiskt finns. Inte sörja det som försvinner. Nej, vi ska se. Och det är samma sak. Där vi får gå och vända ryggen till det gamla. Ja, eller att våra gamla känslor. Eller att hon ger oss en vändning. Ja, hon ger oss en vändning. Vända ryggen till det gamla. Och gå ut och söka nya sanningar, nya känslor. Jag tror att det... Hon är betydelsefull. Hon är viktig. Fruktansvärt viktig. Synd att inte vanliga media tar upp någonting om henne. Nej, det går ju inte. Nej. Det går ju inte. Då kan du ju få sanningen. Ja. Du får ta ett par till. Nu kommer det till. Men gisses. Hon står för en genuin nystart på på alla vis. alla områden. Och den är stabil, den framfarten hon har. Ja. Hon ger sig inte, för den där går inte fort. Nej. Men den är ihärdig. Det här var intressant. Verkligen, vilken läggning du är. Hon verkar vara mycket, mycket mer betydelsefull än vad man kan tro vid första tanken. Liksom, att hon, enligt de här korten så verkar hon fruktansvärt betydelsefull. Jag menar 3S i en läggning av 4S som finns. Det är ganska Ja, men det är ju bara häftigt. fina kort också. Det är ju inte ett enda sånt där skuggkort eller Nej. ja, du vet. Intressant. Mycket intressant. Ha! Tack för idag. Tack så hemskt mycket för idag. Och tack. var rädda om er. Njut av helgen. Tack för alla underbara kommentarer. Ja, men hörni, jag måste bara säga. Jag pratade med en man igår och han sa så här. Tänk den där killen som pratade i ert senaste miniuppvak. Jag skulle vilja vara som han. Vilken fin människa. Så nu har du hört det, Christian. Och vi säger bara 1000 tack för den jättehärliga filmen. Eller dina 27 filmer ska jag väl säga. Ha det gott. Ja, hej. Det är värt för familjen. Ja.